Den helt nya Harvest Lab 3000 från John Deere. En vidareutveckling av prisvinnande och certifierad sensorteknik och många miljoner timmars användning på fältet. En enda enhet som du kan använda året runt för exakta mätningar av gröda, ensilage och gödsel. Genom att göra mer än 4000 mätningar per sekund erbjuder Harvest Lab 3000 statistiskt säkra data under arbetets gång. Varje sekund under skörden medan ensilage sprutar ut från utloppsröret. Du får exakt information om torrsubstans, råprotein, stärkelse, NDF och ADF-fiber i majs och för gräs får du dessutom information om socker, råfiber och råaska. Det möjliggör automatisk justering av snittlängden för optimal komprimering och automatisk tillsatsdosering av ensileringsmedel för optimal jäsning. Detta garanterar perfekt kvalitet på ensilaget samtidigt som du sparar upp till 5% bränsle och 10% ensileringsmedel. Grödan kan faktureras eller köpas in baserat på kvalitet och inte på kvantitet. Harvest Lab 3000 hjälper dig också att förbereda för ännu bättre resultat nästa år. Att fatta faktabaserade beslut för val av växtsort och näringstillsatser med kunskap från platsspecifik dokumentation. Allt finns att se i John Deere informationscentral. Med Harvest Lab 3000 kan du analysera ensilagets kvalitet hela året. Vårt helt nya webbgränssnitt visar exakt data i realtid och hjälper dig att producera optimal ensilagekvalitet som uppfyller idisslarnas fiberbehov, i synnerhet mjölkkor. Du säkrar hantering och ransonering av fodret och därmed också djurens hälsa. Du sparar in på onödiga näringstillsatser samtidigt som du får högre avkastning från nötboskap, mejeriproduktion och biogasframställning och därmed bättre lönsamhet. Harvest Lab 3000 hjälper dig också att omvandla din gödseltunna från en slamspridare till spridning av värdefull organisk flytgödsel. Du kan tillämpa plats- och mängdspecifik spridning av flytgödsel baserat på NPK-kilogramvärden per hektar och begränsningar. Realtidsanalyser och automatiserad dosering av gödsel under spridningen gör att du kan optimera näringsbalansen för varje kvadratmeter av dina fält. Baserat på den platsspecifika dokumentationen som finns tillgänglig i John Deere informationscentral kan du tillsätta konstgödsel med exakta näringsvärden och fortfarande hålla dig inom tillåtna mängder och förhindra liggande grödor. Du minskar kostnaderna för insatsmedel och får en enhetligare tillväxt och maximerar avkastning och kvalitet. Harvest Lab 3000. En sensor, tre tillämpningar.